sätta tillbaka, ta 5 minuter och så pyssa av gittirin lite. Har du dritt på gittirin? Ja. Ja, vi gör inte då, men...
får jag stoppa så jävla tidigt. Kunde jag kört? Ja. Så därför så är jag... Det var därför jag körde, för det är inte så där. Nej, jag har inte... Jo, jag vet det, men... Det har jag lärt mig om nyligen. Ja, det var det där. Ja, det var det. Vad kör du igen? Kör jag hemma.